Hej, det här blir presentation och en introduktion till boken Industrial Robotics Technology som kom ut nu från studentlitteratur med mig som författare. Och det är ju uppenbarligen då edition 1 och jag kommer nämna lite grann också om planerna för vad som kan komma in i kommande editioner när det blir nytryckning. Tillgänglig via online bokförsäljning som Adlibris Bokus och andra liknande. Och det kan stå att den kommer att komma ut, men då är det inom veckor från nu i så fall. Så det är as we speak som man säger. Lite bakgrund till boken. Jag startade egentligen med tanken på detta efter sommaren 2022 för ett år sedan som en ansats att uppdatera och översätta den gamla boken jag hade på svenska till engelska då. Men efter att testat att skriva om kapitel 1 så drog jag igång det hela mer på allvar då i oktober 2022 och sen växte ambitionen och satte en deadline till sista mars för texten och sen manus komplett till studentlitteratur med figurer en månad senare. Och det landade då i att ganska mycket av detta blev helt omskrivet och nyskrivet dessutom. Men med prioriteringar som man måste ha, för att annat fall hade jag fortfarande hållit på att skriva. Och därefter skedde en språkgranskning och några slutjusteringar för tryck. Sen är det ju som alltid att reservation, för det kan finnas några typos här och var som kommer att justeras till kommande editioner när det blir en nytryckning. Lite grann om boken, och det är lite grann också vad jag kommer presentera här helt kortfattat för att ge en bild av vad det handlar om för någonting. Innehållet och målgruppen, att jag tänker mig egentligen att det här kan vara en bok för olika typer av kurser som relateras till robotteknik, automationsteknik inom program som kan heta maskinteknik, automationsteknik av olika slag, industrial management eller industriell ekonomi med fokus då mot produktionsteknik och liknande. På olika nivåer dessutom, för att jag menar en sån här bok egentligen kan passa allt ifrån kandidat upp till PhD beroende lite grann på vad man lägger in i som tillägg till en sådan bok så att säga. Är det på masternivå så förväntar man sig nog kanske att man lägger in olika typer av laborationer eller projektuppgifter vid sidan om tillsammans med boken, plus att man läser in ett antal artiklar till exempel. Är det på PhD-nivå så kanske den kan passa som referenslitteratur till generellt att man har bokhyllan helt enkelt för att som bakomläggande referens för olika sammanhang. Beroende lite grann på vad man håller på med för någonting. Och naturligtvis också inom de som arbetar inom fältet att designa eller använda robotar inom industrin. Där tänker man att det kan nog vara användbart på olika sätt. Nåväl, lite grann om kapiteluppbyggnaden. Den är ju då traditionellt uppbyggd egentligen, men varje kapitel avslutas med en delkapitel som heter Further Readings. Och exempel på vad man kan läsa mer om av det som står i kapitlet. Nu har jag begränsat det till en handfull olika sådana som exempel. Och sedan kan man använda det som exempel för att sedan leta vidare om man är intresserad. Så att jag vill undvika det här att man har sida upp och sida ner med referenser, utan här får man själv så att säga leta sig vidare. Men några exempel har jag med som kan bilda underlag för att titta vidare på annat. Och sen har jag då 11 kapitel och en kort beskrivning av dessa följer här då. Första då, historical perspective and trends, tar upp egentligen historiken och konceptet av robotar från tidiga dagar fram till idag. Och speciellt då industrirobotar från 50-talet och första implementationerna av system och robotar på 60-talet och sedan evolutionen av industrirobotar under 70- och 80-talet och fram till nu med vissa nedslag på vissa typer av robotar och användningsområden. Och också slutligen några noteringar på
pågående och framtida utveckling inom området. Kapitel 2, General Concept and Terms, är ju en liknande, kan man säga, en motsvarande kapitel i den svenska versionen, där jag tar upp och definierar olika termer inom industrirobottekniken, och den lutar sig egentligen på motsvarande ISO-standard. Men jag har valt ut de termerna jag tycker är viktiga i sammanhanget, för att man har den begreppsbildningen när man jobbar med detta eller läser någonting om robotar och använder de termerna på ett korrekt sätt. Men också för att det är ett bakgrund till hur jag använder termerna i boken, naturligtvis. Men sen är jag också med en delkapitel här som jag inte hade tidigare, som beskriver processen kring design och implementering av robotsystem. Lite kortfattat. Och det är ju två orsaker till detta. Dels så såg jag att jag behövde introducera de aktiviteterna som försiggår där, eftersom jag använder dem på olika delar av boken längre fram. Och också de termer som ofta används inom detta området. Så det passar ganska bra att ha med det ganska tidigt då. Som en introduktion, kan man säga, till senare kapitel som behandlar detta mer detalj. Ja. Sen har vi kapitel 3, Mechanical Structure, som också liknande motsvarande kapitel i den svenska versionen. Dock med en utökning av parallella robotar och parallella kinematic machines när det gäller generell struktur och olika robottyper baserade på detta, till exempel Delta robot. I alla fall så liknar det ganska mycket den tidigare svenska beskrivningen. Och sen har vi ett nyskrivet kapitel, Industrial Robots in Automation. Då har jag egentligen två kapitel, som kapitel 4 är själva roboten och kapitel 5 är applikationer och processing operations av systemet då. Så att jag särskiljer de två delarna. Så att detta kapitel, det behandlar själva roboten, performances av robot och typiska performances för olika typer av robotar, för olika typer av användningar. Ibland så får man ju frågan, vilken robot är bäst? Ja, det beror ju på vad man ska ha den till, vilken som är bäst, så att säga, eller bättre. Sen har jag några delar kring safety-relaterade funktioner med referenser till ISO-standards. Det är ganska sparsamt i den här boken faktiskt, lite väl sparsamt. Och funderat på kommande editioner om möjligtvis det skulle utökas i så fall. Förmodligen är det så. Och några trender inom robotutvecklingen. Och kapitel 5 då, själva applikationerna och processing operations. Och det relateras då till implementationen och användningen av robotar i industrin som system. Till exempel typiska operating parameters som man ska tänka på. Olika utrustningar och exempel som matutrustningar, gripton, tillverkningsutrustningar och sensorer. Och olika applikationer med exempel från materialhantering, svetsning, dispensing, machining and material removal, assembly och collaboration till exempel. Kapitel 6, Robot Programming, är egentligen en omarbetning och översättning av tidigare program, motsvarande kapitel på svenska, som tar upp en introduktion med Robot Programming Fundamental, som egentligen är nyskrivet, men sen kommer online och offline programmering som beskriver det så som man brukar beskriva det, abstraction level och simulation tools. Här finns ganska mycket mer som man skulle kunna ta med. Jag kommer ta upp detta på slutet av den här presentationen. Kapitel 7 sen, Flexible and Configurable Systems. Ta upp the concept of flexibility. Detta är ett nyskrivet kapitel då. Robot flexibility och reconfiguring robot systems and manufacturing systems, level of automation och flexibility in operating parameters for robot cells, som knyter ihop de här delarna. Här hade jag en tanke på att i efterhand egentligen ta upp också level of complexity. Men sen så drog jag snöret, så säger jag, för att man måste prioritera någonstans, så level of complexity skulle kunna komma in i en senare edition i så fall, som egentligen knyter an till de här delarna ganska mycket.
kapitel 8 då, investment considerations, ta upp effects of using robots, costs and finance, alltså olika bedömningar när det gäller att beräkna vilka kostnader man har, vilka intäkter man får från att använda robotar i automation och analys av investment. Också ett nyskrivet kapitel. Och kapitel 9, Implementing Robot Systems, som man kan se är en beskrivning av en metod för att som användare, som slutanvändare i ett företag, köpa in och använda robotsystem som egentligen har delområden då, setting up a robot automation project, objectives and priorities och implementing robot systems, och ta upp olika faser kring detta och olika processsteg. Och i detta ligger naturligtvis också då val av systemintegratör som leverantör. Och dens olika delar kring detta naturligtvis då, va? Så att det finns olika delar här som behandlas. Kapitel 10 sen, Robot Automation Strategy, som tar upp olika vyer kring och förhållanden relaterat till olika företagsstrategier och speciellt då strategier relaterat till automation robotics. Och den här delen är ganska viktig på det sättet att om man särskiljer det här med investeringar, så från en operativ och taktisk nivå med ett kortare, så att säga, tidsfönster eller tidsperspektiv, så kan man egentligen bara investera i de automationslösningar som leder till snabb återbetalning. Men ibland så kanske man är på att man ska lära sig nya saker och få in ny teknik i företaget. Nya erfarenheter, nya konkurrensfördelar helt enkelt. Och det är här som strategin kommer in. Att kunna ta tag i saker som kräver lite större muskler, lite längre tid, men bär framåt på ett helt annat sätt i framtiden. Och ta upp detta i olika perspektiv då för företag. Och sen slutligen kapitel 11, Future Outlook, trender kring industri och robotteknik. Robot automation in industry, statistiken kring detta, hur många robotar finns och så vidare. Och vilka utmaningar man har som relaterar till industrirobotar och forskningsinitiativ. Uppdateringar och framtida editioner. Ja, jag nämnde lite grann om detta under resans gång här nu, att från början så hade jag då en tidslinje med ett fixt datum att få saker färdiga helt enkelt. Och det leder då till prioriteringar ganska tidigt. Och naturligtvis finns det då utrymme för förbättringar. Det är ju nästan en självklarhet. Framförallt det finns vissa typos och mindre redigeringar som kommer att ske, så att säga. Och de kommer in i nästa edition. Det är ju ganska små saker som är enkelt att lägga till. Figurer och tabeller. Detta kommer, kan man säga, i ordning, de här prioritetsordningen, de här punkterna. Figurer och tabeller för att öka läsbarheten. Och kanske bättre figurer till och med också. Och sen har vi då att i vissa lägen, i vissa delar, så vill jag få in exempel som illustrerar olika delar i texten. Skulle kunna vara exempelvis att man beskriver en typ av robotsystem för en viss process. Det kan vara maskinbetjäning eller det kan vara boxfästning eller vad som helst. Och då kan man ju ställa sig frågan, hur kan ett sådant system förändras för att öka kapaciteten eller utöka flexibiliteten? Som ett exempel. Och beskriva detta. Hur tänker man då? Hur gör man då? Sen är det en utökning av vissa kapitel. Jag nämnde kapitel 7 då, med den delkapitlet på complexity. Till exempel. Det finns många andra sådana delkapitel också som skulle kunna utökas. Till exempel safety. Och andra delar som kan introducera exempel relateras till investments, risk analysis och user requirement specification.
Och sen en del som naturligt kan komma att utökas och förändras eller skrivas om är nya eller teknologier som utvecklas snabbt, som till exempel AI, sensorer, människomaskin, kommunikation, interaction eller collaboration. Sen har vi någonting som kanske ligger sist på listan här, men icke desto mindre ganska viktigt tycker jag. Det är ju då en del som relateras till robotprogrammering som kan bli väldigt mycket mer specifik. Sen är det ju så att det är lite känsligt att antingen blir man specifik, då blir man också specifik till vissa en eller ett fåtal robotprogrammeringsspråk. Så att det är en delikat del att behandla egentligen. Eller försöker man undvika att vara specifik. Oavsett vilket så finns det vissa delar där som är intressanta, och det är till exempel att effekten av interpolation av pather och generera trajectories bör vara med på något sätt. Och det som är intressant är att en interpolering av en path till en trajectory, speciellt när man då ändrar kanske orienteringen också, kan leda till väldigt stora rörelser i aktuatorerna som kan få effekter på hur en robot utför sin uppgift. Både i korta perspektivet men också till exempel förslitning i det längre perspektivet. Så det är en del. Den andra delen är till exempel hur interpoleringen av orienteringsförändringar sker. Ofta definierar man orienteringen genom quaternions, och den bör ju då beskrivas mer matematiskt hur detta går till och interpoleringen av dessa och effekterna på aktuatorerna. Däremot så tänker jag mig nog att kinematics och dynamics blir nog mer nämnda i beskrivande termer, eftersom styrning av robotar finns beskrivna i så många läroböcker, så det finns ingen anledning att ha en till sådan. Däremot själva interpoleringen kan ha en effekt hos användaren på ett mer påtagligt sätt, så att säga. Men då kommer det leda till ett nytt kapitel i det här sammanhanget. Vi får se, det ligger sist på listan i vilket fall. Och några slutord här då. Jag hoppas ju då att det här kan vara användbart både för de som arbetar inom området med industriella robotar och som kurser, som text, som lärbok för kurser och liknande på universitet. Samtidigt är det så att teknologin rör sig ju jättesnabbt framåt, nästan snabbare än någonsin. Så att jag har en ambition då att göra uppdateringar när det trycks nya böcker, så att säga. Så att vi får hoppas att den är användbar. Okej, hej då!